Det här är Wacke i Okänt Bajs. Häng med! Det här bajset som vi ser här verkar ju ha legat ett tag. Som vi ser här, någon har ju haft ont i magen. Man kan ju undra vad personen har ätit. Inte kan det ju vara något nyttigt personen har ätit om konsekvenserna har blivit det här. Detta är ju faktiskt rena rama bajsmassakern. Det luktar helt enkelt för jävligt här, så vi tänker ta oss härifrån. Och med det så säger vi tack för oss för den här gången och välkomna till nästa veckas avsnitt av Okänt Bajs. Jag är Wacke, hej då!